Karlskoga Energi och Miljö har förvärvat ytterligare ett bolag. Den här gången inom vattenkraften. Vattenkraften har ju en mycket viktig position i svenska energisystemet. Och det har varit väldigt viktigt för oss att kunna komma över nu när vi fick möjligheten att förvärva det här. Och sen är det ju faktiskt en framtidssäker grön energibärare som också passar in i Karlskoga Energi och Miljös miljösatsning. Kraftverken är placerade i Svartälven, Timsälven, Tidan och Lidan. Tidigare ägdes verken av Fortum. Ja, Fortum har placerat de här 30 kraftverken i ett bolag. Och så att det är bolaget och aktierna i det bolaget som vi förvärvar. Om man som kund tänker miljöriktigt vid köp av el, menar Kemab att man är ett mycket starkt alternativ. Ja, för elkunden betyder ju det att vi kan gå ut och säga att vi har grön el till våra kunder när, om man vill bli kund och köpa el av Karlskoga Energi och Miljö. Ligger ni framkant i miljötänk? Vi ligger väldigt långt fram i miljötänk. Vi jobbar ju i princip i alla våra verksamheter dagligen med att förbättra verksamheten ur ett grönt perspektiv. Vi har ju också, som ni känner till, stora engagemang i biogasen och som vi kommer att dra igång och producera biogas från slutet av nästa år. Man satsar på grön energi, men man har valt att inte investera i vindkraft. Något som Tommy Talbäck förklarar så här. Just nu så är situationen den att det här med vindkraften är en mindre bra investering, åtminstone för tillfället. Och om vi då jämför den här investeringen som vi gör i vattenkraft kontra om vi skulle ha gjort den i vindkraft, så kostar den producerade årskilowattimmen mer än dubbelt så mycket. Så att det är den stora skillnaden, eller den orsaken till varför vi väljer att prioritera vattenkraft före vindkraft. Kraftverken kommer att producera el som räcker till ett stort antal kunder enligt Kemab. Om vi skulle sälja den här energin som produceras i de här 30 vattenkraftverken, så skulle det motsvara 40 000 lägenheter. Till 40 000 lägenheter. Skulle vi däremot välja att sälja det här till eldirektuppvärmda villor, så är det 6 000. Så det är en väldigt stor mängd energi som vi har förvärvat. Så om vi säger så här att alla i Karlskoga skulle köpa elen ifrån Kemab, då vore vi en riktig miljökommun? Ja, det utgår jag. Det är bara en tidsfråga att det blir så. Tack. Vi är nöjda. Vi är väldigt nöjda.